Del 3. Skollära av Pettersson, Kent. Nu har Pettersson blivit lite varm här. Han har tagit av lite kläder. Mössan har flugit av och ylletröjan. Nu har han slagit på de första spikarna. Nu ska han klipsa av dem. 1 och 2. Så. Ska du kolla hit lite och berätta vad du ska göra nu? Nej, för fan. Vad är det där för något nu då? Är det en drämmer? Borrar. Var ska du borra? Borrar hålen. Ja. Kolla, vi måste ha bild på den här maskinen. Kom igen. Gumman. Ja. Gumman. Gumman. Ja. Ska du bara hål i hästen? Vad var det där bra för nu då? Ja. Det är liksom bättre att göra så. Jaha. Ska du få i spikarna lättare då eller? Ja, det blir hål. Det spricker inte så lätt. Det spricker inte så lätt. Ja. Är det flera hovslagare som gör så? Jag vet inte, är jag Fjällström? Sorry. Minas, look here. No. And this is my friend Minas. Minas the music. Så det är det. Nu sitter de där. Nu jag viker ner dem. Så ja, försiktigt gumman. Så ja. Ja. Det här åkte väl ut. Så. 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 Nu kan vi kutta. Nej, det satt ju som en smack va? Pettersson, är du nöjd med det här nu då? Satt som en smäck. Pettersson, du får gärna kolla hit och berätta om du är nöjd. Det vet jag inte. Kolla här i kameran nu då. Nej, jag inte i kameran. Vad har jag gjort av tången? Hemskt. Nej, lägg av den där skiten. Yeah. Wait a second. Jag kommer sitta länge. Kommer du sitta länge? Vad hette skon sa du? En guldsko. Vad vanlig guldsko eller koromang? Ja, koromang. Det är koromang på de där guldskon. Jaha, det är koromang. Koromang-skon säger Pettersson kommer sitta väldigt länge och är väldigt slitstarka. Gör du det? Hammaren är här. Där är hammaren. Ja, tåkappan måste man ju slå lite på. Nu är det ju så Pettersson att många inte vet vad det där andra du håller i handen. Då kan du ju förklara där va? Ett mothåll. Visa det till kameran här. Ett mothåll, yes. Aj, aj, aj. Och den hade du köpt i USA sa du? Just det.
Det går till så här då, va? Var det bra? Fick du dina grader 55 här nu då? Nej. Inte riktigt, men nästan. Är det där också från Amerika då? Nej. Nej? Ja, kanske det. Låter mig det. Nu ska vi se. Hittar aldrig grejerna här. Så. Du har missat att slå på en sko. Ja, så går utan det då. Skojar du? Visst. Ja. Nu, det här blir roligt att filma från andra hållet nu, vet ni. Ja. Så. Hej. Stilla. Vad är det med dig nu? Så. Jag kommer ut. Tar vi andra sidan då, så här då. Ja. Så här ska det se ut, Pettersson. Precis. Ja. Det är bara fila lite här. Jaha, blir det mer filning här? Klipper karat. Nu är det väl bra. Va? En till som ska på. En paus. Fan, ta bort den här. Är det paus nu? Är det här energidrickan du ska dricka så att du orkar ur sko, va? Ja, precis. Det är lite vodka inblandat här, va? Lite vodka i. Pausen! Lite vodka, lite dans. Nej! Här har man inga problem att dricka. Jag är väldigt trött nu, tycker jag. Så länge vi spelar hockey. Och jag tycker ändå att Linköpings hockeyklubb är väldigt bra. Här är det dags för en cigarett. En cigarett. Jag måste göra en sån där dum fråga. Ta bort den där fan. Hej! Skulle du kunna förklara de största skillnaderna? Den största skillnaden som alltid kommer upp till diskussionen är att vi tacklas. Men det betyder inte att vi... Ja, vi sitter på paus nu. Del 3 är avslutad. Tack och adjö. Mera kommer.